Och Johan, vi ska prata om bävrar. En bäver orsakade nämligen strömavbrott i Strömstad. Och frågan jag ställer dig, har bävrarna gått lite för långt tycker du? Ja, kan vi få tillbaka den här bilden? Sen här under bildtexten. Bävern på bilden är inte nödvändigtvis det är en bäver som orsakade strömavbrott. Jag tycker det är väldigt gulligt. Ja, det är viktigt på något sätt. Ifall hans bäverkompisar skulle läsa tidningen. Ja, ja. Det är Bengt! Men du, hur ska man förhindra liknande händelser i framtiden? Om vi ska se lite seriöst på det här kanske. Ja, man måste ju hålla bävrarna i schack. Förlåt, nu hörde inte jag riktigt. Man måste hålla bävrarna i schack. Vi ska hålla dem i schack. I schack? Vad är det med dig? Schackmack. Ja? Schack, jag har schackbräge. Det känns som att du är lite annorlunda idag när vi... Ja, jag kan gå gunga med mig. Men det låter lite annorlunda bara. Jag kan gunga. Jo, men det låter ju. Man hör knappt vad du säger. Ja, jag har piercat tungan. Du har piercat tungan? Så du hade piercat tungan? Jag har piercat tungan.